Numera är det lag på att man ska sitta bältad även i baksätet. Jag vill ha blommig falukorv till lunch. Mamma, något annat vill jag inte. Nu blir det mer kött i korven. Skärpta bestämmelser höjer kvaliteten på de 7 olika sorters korvar som är namnskyddade enligt livsmedelslagen. Det gäller vinkorv och prinskorv som minst måste innehålla 45% kött. Och minst 40% kött måste finnas i fläskkorven, i köttkorven och i frukostkorven, i medisterkorven och falukorven. Korvar med andra namn behöver bara innehålla hälften så mycket kött. Läs alltid innehållsdeklarationen på förpackningen. Något annat vill jag inte ha. Det är så tjatigt. Något annat vill jag inte ha. Det är inte klokt att du bara får hålla på så här. Vi vet ju om det allihop och ändå säger vi inget. Vi bara går undan och låtsas som det regnar. Frågan är om det inte är vi som lurar honom lika mycket som han försöker lura oss. Snart måste vi våga tala om det här. Hinner du bromsa och väja? Det beror på dig och på farten. Du som har bostadsbidrag, om familjen blir större eller mindre. Meddela din kommun så att du får rätt bostadsbidrag. Så en stund.